some new shoes on and suddenly everything is right. I said, sitter här med Niklas Ekberg. Välkommen till Halmstad. Tackar, tackar. Hur mår du efter förmiddagens träningspass? Lite mör i benen, men det blir man alltid så här början. Man är van vid att ha en träning om dagen nu i klubblaget för det är så mycket match. Så kommer man hit och ser det två gånger så blir det en liten omställning. Mm. Du bor och spelar handboll i Tyskland nu och i Kiel. Hur är livet där? Det är ansträngt. Det är mycket matcher. Vi har spelat väldigt många matcher redan nu. Så att, Det som det ska vara hårt. Mm. Du är inne på din sjätte säsong utomlands. När får vi se dig spela i svenska elitserien igen? Jag har alltid haft en litet delmål och försöker vara ute i alla fall 10 år. Om det går och kroppen håller sig. Sen så får man ju se hur det ser ut och vilka möjligheter som uppkommer och så vidare. Men ett eller två år i Sverige hade varit roligt att avsluta i alla fall. Tycker vi med. En av de mest rutinerade i landslagssammanhang är du ju. Har du koll på hur många mål du gjort i den blågula tröjan? Bra fråga. Jag tror någon sa någonting på 500 någonting. Jag vet inte exakt. Snyggt. Vem lägger straffarna i landslaget? Det är jag och Fredrik Pettersson. Vi turas om det. Vilket är ditt favoritskott och kommer vi se det imorgon? Det är jäkligt gött när man kan dra ett skott i långa krysset från kanten. Så får se om målvakten bjuder till så kanske det kommer med. Vi hoppas på det. Ja, tack så mycket och lycka till. Tack så mycket.